Varmt välkommen Märta Stenevi, språkrör för Miljöpartiet. Tack så mycket. Innan vi fortsätter Märta, du är bosatt i Malmö och har idag tillsammans med många andra vaknat upp till en stad som har skakat svårt av de våldsdåd som ägde rum igår på gymnasieskolan Malmö Latinskola. Så innan vi fortsätter med dagens samtal så kanske du vill säga någonting kort om hur dina tankar går den här morgonen. Ja, men det är ju i skuggan av allting som sker i Ukraina och de oerhörda övergrepp mot mänskliga rättigheter som pågår där, så nåddes vi ju igår kväll av att ett grovt våldsbrott hade begåtts på Malmö Latin, och nu i morse så hade det ju också nåddes vi också av att två kvinnor i 50-årsåldern har dödats av en ung man på skolan. Och det är mina tankar är framförallt hos de anhöriga i deras stora sorg, men också hos eleverna och kollegorna på skolan då, som nu drabbas av detta. Nu vet vi inte så mycket om omständigheterna kring det här dådet än, men det är ju ett fruktansvärt våldsdåd, så det är med väldigt stor sorg som jag vill läsa om detta nu på morgonen. Märta, det här med alla människors lika och okränkbara värde, det kopplar ju till precis det som du har sagt här nu. Vad innebär de här orden för dig i praktiken och för Miljöpartiet? För oss är det en central del av vår ideologi, solidariteten med både djur, natur och ekosystem, men också med människor i alla länder i hela världen och med kommande generationer. Och det här handlar ju om att man inte ska säga, att inte ensam är stark eller att den som är starkast ska ha mest fördelar, utan att vi ska vara ett samhälle som solidariskt ser om allas rättigheter och att de mänskliga rättigheterna är grundbasen för allting som vi gör politiskt. Så att för mig och för Miljöpartiet så är det här en helt central del av vårt partis ideologi. Och hur håller man de här tankarna hela tiden levande i det här dagliga politiska arbetet och i de dagsaktuella frågorna? Men för mig handlar det ju väldigt mycket om att, för mig personligen handlar det väldigt mycket om att se privilegier. Det en klok person sa till mig i ett annat sammanhang att privilegier handlar inte om vad man får, utan vad man slipper. Och det tycker jag har varit väldigt, för mig väldigt klargörande i när man ska hantera rättighetsfrågor. Att när vi ser vad man av utifrån olika diskrimineringsgrunder eller brist på diskrimineringsgrunder slipper hantera. Ja, men det väcker hos mig en väldig önskan att kunna utjämna villkoren, att ge så många som möjligt möjlighet att leva sitt liv fullt ut. Att varje unge, men också varje vuxen, ska hitta sin plats och få lov att vara en hela den person man är. Och där vi som samhälle hjälps åt att sänka trösklar, att undanröja hinder och därmed möjliggöra för individen, för människan. Vi ska under den här stunden vi har tillsammans nu gå igenom ett antal samhällsområden, och jag tänkte att vi skulle börja med det här med hälsa, jämlik hälsa, som är det övergripande målet som Funktionsrätt Sverige driver inför valet 2022. Flera studier visar att personer med funktionsnedsättningar har sämre hälsa än genomsnittet. Också den självskattade ohälsan är 10 gånger vanligare bland personer med funktionsnedsättning. Fler medicinerar mot depression, lider av diabetes, övervikt, och också betydligt fler får en senare diagnos vid exempelvis cancersjukdomar. Vad vill Miljöpartiet göra för att komma till rätta med den här ojämlikheten inom hälso- och sjukvården? Men en lång rad frågor. Jag ska börja med att säga att jag tycker att det är väldigt klokt att som Funktionsrätt Sverige gör, prata om
hälsa, att det är vår utgångspunkt. Målet är en god hälsa. Och sen är sjukvården en konsekvens av att ge människor hälsa när man lider av ohälsa. Och det är också en av anledningarna till att vi vill se en folkhälsolagstiftning och inte bara en sjukvårdslagstiftning, utan att vi ger aktiva uppdrag och säkerställer ansvar för hälsa. Mm. Men idag så vet vi att vi har väldigt stor skillnad i hur man får tillgång till sjukvård och hur man kan arbeta hälsofrämjande också. Några saker som vi tycker är väldigt viktiga, det är att tandvård blir en del av högkostnadsskyddet för hälso- och sjukvård. Här ser vi väldigt, väldigt stora skillnader mellan olika grupper och där också munhälsan, tandhälsan påverkar hela kroppen. På samma sätt så vill vi att hjälpmedel ska ingå i högkostnadsskyddet. Att det blir en självklar del i att kunna just vara den individ och människa som man fullt ut är och att man får den hjälpen att överbrygga på hur man, de hinder som man kanske bär med sig. Mm. För att hälso- och sjukvårdslagen ska fungera i praktiken så kommer vi också behöva veta mer om hur ojämlikheten ser ut och veta mer om hur det drabbar inte minst personer med funktionsnedsättning och ser därför väldigt positivt också på en strategi eller handlingsplan för just hur man ska kunna utjämna förutsättningarna. Och där man också då har möjlighet att samla in de berättelser som finns och också omsätta dem i praktiken så att man tar vara på erfarenheterna ute i hela Sverige som vi ser och också därmed kan bygga en bättre och mer jämlik vård. Mm. Jag tänkte att vi skulle dröja lite också vid primärvården och förslaget till en ny primärvårdsreform. Funktionsrätt Sverige har länge pekat på det stora behovet av både utveckling och en förstärkning av resurserna inom primärvården för att få till bättre kontinuitet, bättre samordning. Hur långt når vi, tror du, med den här nya primärvårdsreformen? Den består av ganska många delar. Ja, det gör den. Primärvårdsreformen är väldigt bra och vi tycker att den är mycket viktig. Och målsättningen är ju också att man ska kunna ge personcentrerad och nära vård och också då tidigare vård. Och igen, det här har ju också med vårt folkhälsoperspektiv att göra, att vi ska nå personer med insatser innan man blir så sjuk att man behöver slutenvården. Så vi behöver förflytta det här stora fokuset som finns i Sverige på slutenvård och över och få en starkare tyngdpunkt på primärvård, eftersom det också kommer innebära en välja vinster för individen. Det är inte bara en samhällsekonomisk fråga. Men för att primärvårdsreformen ska kunna bli så bra som vi tror att den kan bli, så kommer den att behöva permanenta tillskott och större resurser. Mm. Och sen blir ju heller aldrig vården bättre än de som arbetar i vården. Och vi vet och känner oss väldigt bekymrade över alla de larmrapporter som kommer om arbetsmiljö och arbetsvillkor för de som arbetar i vården idag. Här, det tror jag är en förutsättning för att primärvårdsreformen och för att vi ska ha en jämlik vård i Sverige är också att vi kommer till rätta med de arbetsmiljöproblem och den underbemanning som finns i stora delar av vården. Vi har ju föreslagit en återhämtningsbonus som riktar sig till verksamheterna egentligen för att kunna pröva ut och experimentera mer med arbetstidsmodeller för att hitta bättre och mer flexibla sätt för att lösa arbetsmiljöproblemen. Men sen kommer också det att behöva resurser och jag tror inte vi kommer komma runt att vi behöver stärka lönerna i offentlig sektor därför att kvinnodominerade yrken är så undervärderade. Och vill vi att tillräckligt många ska vilja jobba i vården så måste vi nog också börja vara beredda att värdera det arbete som görs i vården på ett bättre sätt. Mm. Tack. Och vi ska gå vidare till skolans värld. Också det här är ett område där det finns stora brister som gör att det slår hårt mot personer, elever i det här fallet, som lever med funktionsnedsättning.
Bland annat innebär det att många lämnar grundskolan utan fullständiga betyg. Mm. I ert partiprogram så skriver ni att skolan ska vara tillgänglig för alla. Därför ska hinder undanröjas så att alla kan delta på sina villkor. Barn med psykisk, fysisk eller intellektuell funktionsnedsättning och andra barn som behöver anpassningar och stöd ska kunna få detta för att nå sin fulla potential. Det låter ju väldigt bra det här. Hur långt ifrån den här visionen befinner sig svenska skolan idag och de här förändringarna som krävs, hur ska det finansieras? Alltså, först så vill jag nog peka på det stora problem som vi ser med den marknadsskola som har utvecklats. Miljöpartiet ser positivt på idéburna friskolor, men det system som har blivit där eleverna blir produkter och där den här skolverksamheten blir en marknad. Men det slår oerhört fel och det dränerar också systemet på ganska mycket pengar. Vi ser ju också en väldigt oroväckande utveckling där elever väljs bort i det här marknadsskolesystemet på ett sätt som är fullständigt oacceptabelt, för den svenska skolan ska vara tillgänglig för alla. Och då kan man inte ha en situation där så många elever väljs bort för att man anses kostsam eller besvärlig av olika skäl. Och det kan handla om funktionsnedsättningar. Det kan också handla om att man inte har kanske svenska som första språk eller andra diskrimineringsgrunder. Och det här är något som vi verkligen behöver komma till bukt med. Och vi behöver gå bort ifrån marknadsskolesystemet och inte hantera skolan som en marknad för vinstavsättningar på börsen. Utan skollagen är väldigt tydlig med att skolan ska göra det som krävs för varje elev. Och det går inte ihop med vinstkraven. Mm. Så då kräver det ju väldigt mycket av skolan och av en medvetenhet. Och jag som själv har en nära anhörig har ju sett att väldigt mycket har hänt de senaste 10-15 åren, men väldigt mycket är kvar att göra. Ett exempel i den fysiska miljön som jag stöter på väldigt mycket som kommunpolitiker, det är ju just utifrån friskoleetableringar där man går väldigt långt och tar strid för att bedriva skola i lokaler som är väldigt olämpliga. För att de är billiga och därför att det då ger en möjlighet att ta ut mer vinst. Där man helt enkelt åsidosätter tillgängligheten och likvärdigheten i skollokalerna och skolmiljön för att kunna ta ut de pengarna som vinst. Och det här är ett rotproblem som vi behöver komma åt för att sen kunna börja arbeta aktivt också med andra utmaningar. Mm. Men de förändringar som ska till för att åstadkomma nödvändiga förändringar, hur kostsamma ser ni att de är och hur ska det här finansieras? Det här är det ju väldigt mycket så att ju tidigare vi kan sätta in insatser, desto mindre blir ju kostnaderna. Till exempel när vi kan... Vi införde ju läsa, skriva, räkna garantin på den tiden när vi hade utbildningsposten. Den är extremt viktig. Däremot så har inte implementeringen av den garantin blivit så bra som vi hade hoppats. Och som vi ser det, då behöver vi börja se på hur kan man då komma ännu längre i den här frågan. Det som en kollega till mig uttrycker, att målet behöver vara att läraren kan sätta in det stöd som krävs innan eleven ens har märkt att någonting är svårt. Mm. För att det är där vi gör mest nytta och det är där vi kan så att säga, hålla nere kostnaden. Så att den här idén om att det är dyrt med extra stöd och dyrt med insatser, den är ju egentligen väldigt bakvänd. Därför att det handlar om, det är ju att vi ska ha insatser så tidigt att vi inte bygger in problem för en elev i skolan. Mm. Och då behöver vi komma mycket närmare i det. Och då behöver de tidiga insatserna få lov att kosta pengar för att vi ska kunna då spara både individens lidande längre fram i situationer som då uppstår. Men också för att det samhällsekonomiskt är väldigt, väldigt mycket bättre att jobba med tidiga insatser. Och det kan ju handla om allt från resursgrupper till att vi ställer högre krav på fortbildning av lärare, att vi ställer högre krav på utbildningen av specialpedagoger, men också tillgången på specialpedagoger. Så att alla de vuxna finns kring en elev som krävs för att man ska få den utbildning som man har rätt till. Mm.
Och som du sa, det här är ett förslag, alltså läsa, skriva, räkna garantin som Miljöpartiet drev redan 2013 och sen så började den här reformen gälla 2019. Så den har ju stötts och blötts under ganska många år. Lite kort, vad är det som inte fungerar? Vad är det, vilka delar är det man behöver skruva på ytterligare för att det ska få ett bättre resultat? Det pågår just nu en utvärdering av garantin och hur den ska fungera. Men en sak som vi tittar på, och nu ska jag inte låta för tvärsäker, men som vi håller på att titta på, det är ifall det fanns ett tidigt förslag om en föreskriftsrätt för lärare. Det vill säga att en lärare skulle ha större makt att säga att här behöver det sättas in resurser. Idag är det ju någonting som sker på en högre nivå. Men att man helt enkelt skulle ge lärarna mer makt över vilka resurser behöver sättas in för en enskild elev. Och det är någonting som vi håller på att titta på nu. Nu kommer vi att följa utvärderingen såklart, därför att vi behöver ju se vad den kommer fram till. Men det skulle kunna vara ett sätt att få in tidigare insatser och att lägga besluten närmare eleven. Att inte besluten kring vad eleven behöver hamnar väldigt långt borta, utan att man kan få det mycket snabbare, mycket tidigare och mycket närmare eleven. Mm. Så det skulle kunna vara ett sånt sätt. Du har ju själv varit inne här flera gånger på det här med tillgänglighet. Principen om universell utformning handlar ju om att skapa ett samhälle från början där alla får plats. Vad gäller skolan specifikt, är det här någonting som Miljöpartiet anser att man behöver ställa hårdare krav på huvudmannen, oavsett om det är en kommunal eller fristående huvudman, att man verkligen får till de här nödvändiga förändringarna? Alltså jag skulle nog vilja säga, som har arbetat relativt mycket med stadsbyggnadsfrågorna och där mycket av de frågorna ju hamnar, att det finns bra regelverk och bra riktlinjer och stöd i lagen. Men däremot görs det för många undantag. För många skolor som får möjlighet att bedriva verksamhet på tillfälliga bygglov där lokalerna är väldigt, väldigt olämpliga. Och att det då i stor utsträckning är satt i system. Där finns ju dels en bakgrund i det naturligtvis, som har handlat om stora barnkullar och att kommunerna inte alltid har hängt med i skolutbyggnaden. Men igen då också en dimension som handlar väldigt mycket om att friskolorna går in och försöker etablera sig i lokaler som jag menar, jag har suttit med många sådana fall, som jag menar är direkt olämpliga och inte avsedda för den verksamheten. Och här blir det jätteviktigt att vi håller fast vid de regelverken och inte ger dem undantagen. Och inte heller liksom låter oss knuffas liksom från branschen då i att göra undantag eller luckra upp för att det skulle underlätta. Utan när vi gör rätt från början så innebär det inte stora merkostnader, utan tvärtom. När vi har gjort rätt från början, då kan vi också tillgängliggöra för alla och spara kostnader längre fram. Så att jag tror att det är väldigt, väldigt viktigt att hålla fast vid de regelverk vi har och säkerställa att vi verkligen får tillgänglighet i alla delar av skolan och för den delen alla delar av samhället. Mm. Från skolan är det ett naturligt steg över till arbetslivet. Det är knappast en nyhet att många personer som lever med funktionsnedsättningar står utanför arbetsmarknaden alldeles oavsett rådande konjunkturer. Runt 40 personer i den här gruppen är idag långtidsarbetslösa. Och dessutom så har vi reformeringen av Arbetsförmedlingen som Funktionsrätt Sverige pekar på har inneburit och gjort det ännu svårare för den här gruppen att få rätt stöd och komma till och få tid och så. Vad anser Miljöpartiet bör göras för att komma till rätta med långtidsarbetslösheten bland personer med funktionsnedsättning? Och också, finns det någonting i den här reformeringen av Arbetsförmedlingen där ni direkt ser att det här måste vi gå in och ändra på, här är en tydlig brist? Men först ska jag säga att vi delar verkligen bilden av konsekvenserna av de beslut som följde med när MKD-budgeten gick igenom riksdagen då 2018. Och det slog ju sönder väldigt mycket av den struktur som hade arbetats upp. Och även om man nu jobbar väldigt hårt på att försöka återupprätta närvaron, så ser vi fortfarande att det finns väldigt stora problem med det.
Sen finns det andra delar i omorganisationen av Arbetsförmedlingen som jag tror vi verkligen måste hålla ögonen på. En av dem är hur man kan samarbeta med civilsamhället. Nu går vi väldigt mycket mot rust och matcha. Det är system som passar väldigt dåligt för många grupper. Och där stegen kan komma att bli väldigt, väldigt långa till att faktiskt ta klivet in på arbetsmarknaden. Så att vi vill se en strategi för hur man kan arbeta med arbetsintegrerade sociala företag men också med civilsamhället i arbetsmarknadsåtgärder för att få en bättre bredd och dra nytta av mer kunskap i samhället kring hur man kan närma sig arbetsmarknaden på ett bättre sätt. Men sen har vi också rent praktiska saker som att systemet för arbetshjälpmedel och stöd från Arbetsförmedlingen är alldeles för klumpigt och alldeles för långsamt. Att man får vänta för länge. Det skapar en osäkerhet i anställningsskedet där arbetsgivaren är osäker på om man kommer att få hjälp och få de hjälpmedel som krävs för att det ska fungera. Så här måste det bli mycket, mycket tydligare, kanske till och med utformas som en garanti så att man vet vad man så att säga, har att prata om. Och sen tror jag också att vi ska vara, och där ser vi ju att det kanske också skulle kunna bidra till att minska diskrimineringen på arbetsmarknaden. Men när diskriminering sker så vill vi ju också ha drivit på länge för att diskrimineringsombudsmannen ska driva fler fall till prövning. Och att man också initierar fler särskilda granskningar. För det tror vi är väldigt viktigt för medvetandegörandet i samhället att man pekar på den diskriminering som sker. Sen det sista jag bara vill peka på också, för att jag tror att det är väldigt, väldigt viktigt, för vi pratar gärna om sysselsättning i bemärkelsen anställningar, och det finns ju från andra partier en väldigt stor önskan att prata om självförsörjning, men vi ska inte glömma att som individer och som delar av samhället så har vi ju också en så viktig roll att spela i det idéburna och i det ideella. Och en väldigt viktigt förslag från Samuel Engbloms utredning är att man ska ha möjlighet, och även om man har sjuk- och aktivitetsersättning, att arbeta 10 timmar i veckan ideellt med bibehållen ersättning. För det här handlar också om möjligheten att delta i demokratiska processer och möjligheten att vara med och göra sin röst hörd och driva sina frågor. Så det tror jag vi lite, kanske vid sidan av Arbetsförmedlingen, men en väldigt viktig dimension när vi pratar om sysselsättning, att det handlar inte bara om lönearbete, det handlar också om att få delta i demokratiarbetet i samhället. Och väldigt bra att du kom in på det så här på slutet av samtalet, för jag tänkte att vi skulle dröja lite just kring det, civilsamhällets roll och också hela den samlade kunskap som finns inom funktionsrättsrörelsen och hur den används på bästa sätt. De senaste 15 åren så har det skett en successiv urholkning av statsbidraget till funktionsrättsrörelsen, trots att här finns en kunskapsbank som det är en allt större efterfrågan på. Vad är ni beredda att höja statsbidraget till funktionsrättsorganisationerna? Det korta svaret på det är att det är vi absolut, för vi ser att det har skett en urholkning, och det här är just oerhört viktigt för att man ska kunna organisera sig och kunna vara delaktig i demokratiskt arbete. Så det ser vi som väldigt viktigt. Vi har ju parallellt också infört Institutet för mänskliga rättigheter för att det ska finnas just en oberoende funktion som ska säkerställa att Sverige också efterlever FNs konvention. Men för att vi ska kunna ha det demokratiska samtal som vi behöver kring frågorna om funktionsrätt så måste man också kunna organisera sig, och där är ju statsbidragen jätteviktiga. Så att den urholkning som har skett både kring funktionsrättsrörelsen men också inom andra delar av civilsamhället ser vi ett stort behov av att man återupprättar, att vi därmed förstärkt statsbidragen. Det demokratiska samtalet ska vi inte underskatta vikten av för att vi ska kunna fatta bra beslut som politiker, men också för att vi ska kunna föra samhället framåt i en progressiv riktning och utveckla mänskliga rättigheter, inte fastna i gamla status quo, utan hela tiden sträva efter mer möjligheter och mer jämlikhet för alla. Och jag tror att funktionsrättsorganisationerna är kanske vana vid att höra det här att
det är väldigt viktigt att det här är en röst som hörs och finns med i beslutsprocesser och sådär. Men ser du att man behöver göra någonting för att verkligen säkerställa att det blir så? Att man finns med i beslutsprocesser på nationell nivå. Att man när man tittar och gör konsekvensanalyser av statliga utredningar och så, verkligen tittar på det utifrån ett funktionsrättsperspektiv. Behöver det göras någonting för att verkligen säkerställa att det här är någonting som efterlevs, att det inte bara blir fagert tal? Ja, alltså vi har ju noterat förslaget om att införa också en funktionsrättskonsekvensanalys i de statliga utredningarna. Vi ställer oss väldigt positiva till det, för vi har ju sett väldigt stor nytta av när vi har infört jämställdhetskonsekvensanalyser. Vi har strävar efter att man också ska få in barnrättskonsekvensanalyser. Vi har i en annan ända av skalan också drivit mycket för att man ska ha miljökonsekvensanalyser i beslutade relevanta. Och att också ha funktionsrättskonsekvensanalyser i de statliga utredningarna skulle ha ett väldigt värde, därför att då tvingar man upp perspektiven på bordet, och det ger i förlängningen, så ger ju det här ett bättre samhälle för oss alla. Inom, man pratar om stadsbyggnad, så pratar man ju ofta om 880-staden. Bygger man en stad som är bra för 8-åringar och bra för 80-åringar, så blir de bra för alla. Och breddar man liksom lite den tanken, så är det ju så att när vi bygger för allas rättighet, för allas tillgänglighet och delaktighet, men det blir bättre samhällen för alla. Men då måste man se de perspektiven. Då måste de finnas med i samtalet och finnas med i diskussionerna. Därför att annars kommer vi tappa perspektiven. Och därför tror vi att det är ett jättebra förslag för att just fler, den hela bredden av perspektiv ska finnas med när vi ska fatta beslut och när utredningarna då ska presentera sina förslag och vad de får för konsekvenser. Jag tycker det blir alldeles utmärkta slutord för det här samtalet. Stort tack Märta Stenevi för att du var med oss här idag. Tack. Jättestort tack själv, och tack för allt det jätteviktiga arbete som ni gör i rörelsen. Tack.